hur stor andel av täcket är blått? Totala täcket då, det tog jag fram i den tidigare uppgiften. Det är då 7 stycken blå och motsvarande 3 stycken gröna bitar, om varje bit ser ut som en sån här liten tegelsten. Så andel blått då blir 7 delat med totala antalet som är 10. Så 7 tiondelar, och det här går inte förkorta mer. Så svar, andelen blå bitar är 7 tiondelar.